Hej! Hej! Vad fina ni är! Jättefina! Åh, det är så kul att ni är här. Jag heter Emelie och låten som ni hörde nyss heter Snowflakes. Inte så mycket för att den handlar om någon snö, utan för att en vän sa att pianospelet låter som snöflingor som faller. Och jag tyckte att det var fint. Ja, vi är här för att det är Café-Strad som vi på Liljeholmens folkhögskola har ibland. Och den här gången så är vi här. Och det är jätteroligt. Med mig på den här låten hade vi Anton på trummor, eller cymbal menar jag. Och Lena på bas. Och nu har Joel Gox, men han spelar sin. Ja. Vi tänkte fortsätta med en som Anton kallade en 2 minuter lång käftsmäll som jag funderar på att döpa till You Can't Decide, för den handlar lite om alltså ni vet när man känner att om jag väljer det här så väljer jag bort 3 andra saker samtidigt så här. Vilket jag ofta har problem med. Så ja, vi kallar den för rocklåten. Är du klar, Erik? Jajamän. Kör. You wanna ride, catch your rhyme. You wanna sing a mournful song. And you can't decide which is most important. You wanna kiss the pretty girl. You wanna love your wife tonight.